Välkommen till Boda Hembygdsförening och den andra konserten i serien i Boda Kammarmusikvecka. Vi sänder som vanligt digitalt så att alla ska kunna ta del av våra konserter. Kvällens konsert blir med Jonas Wiklund och Martin Sturfelt. Två unga musikanter som träffades på Musikhögskolan i Stockholm och som musicerar nu. Välkommen till Boda Live! Ja, välkomna till vår konsert. Och Jonas och jag bjuder ju på ett program här ikväll med fransk musik av Claude Debussy, Maurice Ravel och Olivier Messiaen. Och sen lite musik av Granados och André Tarodi som är ganska uppenbart influerad av fransk musik. Av Debussy så får vi höra den klassiska första rapsodin för klarinett och piano som är ett av de standardverken i klarinett och pianorepertoaren, då får man nog säga. Om inte standardverket. Kanske till och med. Åtminstone i den franska repertoaren. Sen kommer det en liten triptyk skulle man kunna kalla det med tre stycken solopiano, soloklarinett och solopiano igen som är inspirerad av fågelsång på ett eller annat sätt. Och alltså trist av Maurice Ravel, alltså ledsna fåglar, vilket är lite speciellt för fåglar brukar vi tänka på som glada för det mesta, men Ravels fåglar, de är lite melankoliska och ledsna. Det är överhuvudtaget ett väldigt melankoliskt stycke, oerhört suggestivt och musik som har influerat jazzmusik väldigt tydligt, just det här speciellt. Bill Evans till exempel lyssnade väldigt mycket på Ravels Miroir där den här musiken ingår, och det hör man verkligen att det finns väldigt mycket harmonik som man associerar, tror jag, idag med jazz i den här musiken, men det kommer alltså från Ravel från början. Sen kommer den fantastiska soloklarinettsatsen ur Messiaens kvartett för tidens slut, som ju är ett av 1900-talets viktigaste verk verkligen, med en väldigt speciell historia. En stor del av det här verket skrevs ju i ett fångläger där Messiaen hölls krigsfånge under andra världskriget. Men faktum är att just den här satsen för solklarinett är den första satsen som komponerades, och den komponerades innan de kom till det här fånglägret. Och då satt Messiaen och några andra franska soldater fångna på ett fält där de hölls av tyskarna då. På ett fält utomhus, och de var där länge på det här fältet i ett slags tältläger. Och inspirerad av den här stora öppna ytan så skrev han den här fantastiska musiken som dels illustrerar en klyfta, den heter Abîme des Oiseaux, alltså fåglarnas avgrund. Och det finns väldigt mycket musik som illustrerar just det här bråddjupet, och så kommer det fågelsång i mitten. Och det intressanta är att faktiskt även i Messiaen så är en av instruktionerna i början av noterna trist, det vill säga ledset. Så även de fåglarna är kanske inte helt ute glada. Så det är lite speciellt. Och sen det sista stycket i den här fågeltriptyken är då alltså Enrico Granados, spansk tonsättare från slutet på 1800-talet, början på 1900-talet. Och hans mest kända verk heter Goyescas, och det är alltså musik som är inspirerad av målningar av Goya, som i sin tur också är väldigt, väldigt kända förstås. Och det mest kända av de här styckena är just det som jag kommer att spela ikväll, och det heter Flickan och näktergalen. Och just näktergalen är ju en fågel som har haft väldigt stor poetisk betydelse i alla tider, och ett väldigt, väldigt speciellt ljud. Messiaen gillade också näktergalen väldigt mycket, och han sa att det lät som cembalo och cymbaler på väldigt långt avstånd, tyckte han. Det kan man ha åsikter om, men det är väldigt, väldigt speciell sound, och det kommer precis i slutet på det här stycket väldigt suggestivt. Just det, ja. Ja, vi har ju, det har blivit, vi har ett stycke kvar då sen, och det är André Tarodis Nocturne in Blue and Green. Och den är också, har en inspirationskälla, är en målning av James Whistler, en engelsk konstnär, som hon hittade. Och efter att hon har skrivit stycket faktiskt, så hon döpte det efter att hon har skrivit det klart. Så, och den skildrar då
sommarnatten i London, den gråblåa färgtonerna som finns där. Och hon själv skrev stycket ute i Roslagens skärgård under en augusti månad. Och lite så här, hon berättar själv om att hon kände den här lite glädje men ändå melankoli över att sommaren snart är slut och de här tvådelade känslorna av att allt är bara underbart och men ändå ledsamt. Och det här urförde då förra året. Så det här blir tredje framförande som vi skrivit till oss det här stycket. Ja. Jag tog kontakt med André och beställde det verket av henne. Och det ska bli jättekul att framföra en gång till. Yes. Mm. Välkomna ikväll. Ja.
Thank you.
Nu ska vi övergå till utdelning av stipendier som traditionellt delas ut varje år under Musikquiz Siljan-veckan. Som ordförande i Musikquiz Siljan har jag fått Lennart Dunells uppdrag att utdela stiftelsen Furudals Bruks Kulturhus och Brahus Bruksstipendier. Det har utdelats sedan 1994 och ska vara en uppmuntran till unga dalanknutna lovande musiker med förutsättningar att bli morgondagens stjärnor på såväl en nationell som internationell musikhimmel. Och många som har tagit emot stipendier tidigare har också blivit stjärnor nationellt och internationellt. I år så delas Furudals Bruks Bruksstipendium ut till Jonas Brodin som står bredvid mig här nu. Jonas är uppväxt i Mora, student på konservatoriet i Falun 2015 på jazzlinjen med trombon som huvudinstrument. Fortsatte till Kungliga Musikhögskolan där du fortfarande är kvar. Jonas har tidigt rönt stor uppskattning för sin spel och för sin musik. Bland annat fick han redan 2013 ta emot Musikquiz Siljans vänföreningsstipendium till lovande unga musiker. Och också fått ta emot Lennart Wiklunds jazzstipendier av Ludvika Jazzklubb. Ur motiveringen då står det med ett moget spel och ett nästan oändligt idéflöde i sina improvisationer låter han oss skönja en ny Nils Landgren. Något han visat bland annat i konserter under Musikquiz Siljan 2018 och 2019 tillsammans med jazztrion Timjan. I år så blir det ingen konsert i samband med utdelningen. Det får vänta till nästa år den 1 juli uppe i Furudal i Smedjan. Och då ska Jonas medverka. Men vi har ändå hört smakprov på din musik. Först vill jag överlämna stipendiet och jag vill gratulera och jag vill lyckönska. Åh, tack så mycket. Och sen en blomta. Åh, tack. Grattis och alla lyckönskningar för en fortsatta musikliv. Under Musikquiz Siljans 50-åriga historia så har barn och ungdomars musicerande varit viktigt. Stödet från Musikquiz Siljan har givits genom kurser, stipendier och konserter. Varje år sedan 1997 har vänföreningen i Musikquiz Siljan delat ut stipendier till lovande unga musiker i Leksand, Rättvik och Mora. Med stipendierna vill vi uppmuntra, stimulera och stödja barns och ungdomars eget musicerande i Siljansbygden. Stipendiaterna får vardera ta emot 5 000 kronor och ett diplom. Margareta Mattsson, musikpedagog och spelledare för unga musiker inom Musikquiz Siljan och musikskolorna, ska presentera årets stipendiater. Ja, och våran första stipendiat är Tindra Gifting ifrån Nusnäs, Mora. Hon började som treåring att spela fiol och hon kände att det här vill jag hålla på med hela livet. Hon har vid ett tillfälle sagt att jag vill aldrig sluta spela fiol. Och det tycker jag är en otroligt fin bekräftelse på att hon har hittat rätt. Du har ju gått på kulturskolan Miranda i Mora, även i Rättviks musikskola. Var med i ett flertal spelmanslag och orkestrar, så att du har haft ett rikt utbyte. Och tillsammans med kompisar rest och uppträtt i väldigt många sammanhang. Så att vi är väldigt glada att du får det här stipendiet i år. Tindra Gifting från Mora. Varsågod, stipendium och en liten blomma. Grattis. Lycka till med musiken. Tack. Ja, det blir inga kramar det här året. Jag kan säga också om Tindra att Tindra skulle ha gått sitt 10:e år på Musikquiz Siljans låtkurs, låtspel för barn och ungdom. Men vi tar ett extra år nästa år, hoppas jag. Fabian,
känner jag också sedan han var en liten kille. Och han visste redan när han var riktigt liten att han ville spela trumpet. Fick vänta ett tag. Kommer härifrån då Rättvik, uppvuxen i Boda. Och har gått då på musikskolan i Rättvik och studerat trumpet, spelat med orkester och olika grupper. Och har sedan nu gått vidare till konservatoriet i Falun. Och där går du på jazzlinjen. Väldigt häftigt. Och vill fortsätta sen på högskolan då. För att du tycker ju att det här med att spela och hålla på med musik, det är din grej. Så att det betyder jättemycket för dig att du också kan fortsätta ha det här som ditt yrke. Så att då är det ju hela familjen Eliasson som får vara musicerande. Så stort grattis Fabian, ett välförtjänt stipendium. Varsågod. Tack. Och en lång stipendium. Tack. Emma Tinnis, på din presentation såg det så härligt ut. Du skrev så här: min stora dröm är att bli operasångerska. Och det var väl signaler som verkligen, åh vad häftigt, alltså en ung tjej som vill satsa på musiken så storartat. Och du blev intresserad av klassisk musik redan tidigt, redan som 13-åring. Och har tagit lektioner, du var med i många körer. Har med i Dalasinfonietans kör, medverkat i stora uppsättningar. Och jag tror att det här har verkligen betytt otroligt mycket för dig. Att du har fått utveckla din röst och hela din person, att du är musik och sång. Så att det känns så oerhört fint att få tilldela dig det här Musik vid Siljans vänsföreningsstipendium. Och vi önskar er alla tre en fantastisk fortsatt utbildning. Men nu, Emma Tinnis, får du motta ditt fina diplom. Ja, tusen tack. Och ni kanske också har sett Emma och Fabian i julas från Boda kyrka. Det känns ju extra roligt att vi är här i Boda, i sockenstugan, den fina miljön. Och så att det var väl en kul för er också att få träffas igen. Och Tindra och jag, vi spelar lite med jämna mellanrum i Vikabyns lilla spelmanslag. Så att jag blir så otroligt glad att bara få stå här och skulle vilja krama er hur mycket som helst, men det är en stor glädje för oss det här. Så att, tusen tack. Får jag stiga in en sak? Ja. Du skulle gärna kunna få säga nu att nu ska ni titta dit. Ja. Nu ska ni få höra alla dessa. Vi ska visa upp dem framåt. Ja. Och även, vad heter han som spelar trombon? Jonas Brodin. Jonas Brodin, ja. Precis. Så nu ska ni få höra så säger deras namn och Jonas. Är Jonas först i? Det vet vi inte. Nej, det spelar ingen roll. Och bara som avslutning att vi klipper in det så. Ja. Ja, tack så mycket. Vad roligt. Och nu ska ni få höra. Så då vänder vi dit att ni berättar att de ska få höra. Jag vill tacka er så otroligt mycket. Och
knappt ner.